fucking varmt. Alltså, ser ni vad jag har beställt? Mm. Oh my god. Vilken thumbnail. Mm. Okej hörni, välkomna till dagens video. En sushi mukbang. Alltså jag är helt svettig, jag har legat och solat och badat hela dagen. Och jag är så hungrig på det här, alltså ni förstår inte. Jag ska bara ta en liten thumbnail. Okej hörni, jag har beställt en 20 bitar sushi. Och jag är bara redo att damma med er, snacka lite gott och bara ha en trevlig stund. Jag har också bett er ställa in sant eller falskt påståenden, för jag orkar inte ta frågor igen. Tänker lite sant eller falskt kan vara lite kul. Sätter vi igång. Alltså vänta, det är lite svettigt. Och förlåt, under mina, vad heter det, knävet. Fram lite soja. Okej, okay, vi dammar den här laxen. Vi tar lite wasabi på. Lite ingefära. Topp. Mm. Wow. Vi tar lite avokado. Lite ingefära på. Wow. Mm. Och jag är så hungrig. Mm. Där skämtar man inte bort hörni. Mm. Mm. Okej. Okay. Jag ska bara ta en klump vatten. Sen sätter vi igång. Och just det, innan jag glömmer så måste jag bara säga att ni vet ju självklart redan vart den här sushin är ifrån. Kan vi säga det på 1, 2, 3, sushibar.se. Ja. Och nu, för jag, det är så många av er som har frågat mig på DM, så att nu har jag löst det. Nu har jag en rabattkod till er. Och det är Mikaela30 som ni uppger bara i kassan eller när ni ringer. Eller alltså när ni ska betala. Så får ni 30% rabatt på en valfri rätt. Och koden gäller en vecka. Jag kommer skriva allting i beskrivningen så ni har koll. Men ja, och koden, eller den här rabattkoden gäller ju bara på sushibar.se. Och det är den länken som ni kan se i beskrivningen. Och det är den sushibaren som finns på Värmdö i Hamnen, på Värmdö i Mölnvik, i Saltsjöbaden och på Lidingö. Men all information står i beskrivningen. Mm. Så köp sushi nu hörni. Oj. Mm. Okej. Att du och Sennifer inte längre har kontakt. Det är falskt, vi har kontakt, men det är så tråkigt att vi inte har alls lika mycket kontakt längre. Och jag vet inte varför, det har bara blivit så. Vi bor ju så himla långt ifrån varandra och man har bara, det händer så mycket i livet så att, ja. Men vi stöter på varandra ibland och då är det så kul och vi hör lite då och då på telefonen. Vi tar en krabbmix. Mm. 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 Att din body count är över 5. Vad är body count? Jag vet inte ens vad det betyder. Jag vill googla body count. Vad helvete är det liksom? Vad är det här? Jag har det många man har legat med. Eller va? Är jag efterbliven nu? Är det det? Hur många man legat med? Simple put, body count is the number of people you have sex with. Ja, det är över 5. Om det var det som frågan. Ja. Och jag inte hänger med där. Men gud, vad är det som händer med den här avokadon? Mm. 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 Att du saknar Besse. ja. Sant. Att det var du som valde att göra slut. Sant. Fan, det låter. Jag måste stänga. Oj, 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 hörni. Du gillar att träffa nytt folk. Så sant. Ja, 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 ja. Jag älskar att träffa nya människor och nytt folk och allt sånt där. Så, här ska vi ta en till lax. Sådär. Mm. Åh, oh, jag har längtat efter det här så länge. Jag har faktiskt jättelänge sedan åt sushi. Mm. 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 Alltså, jag förstår inte hur det kan vara så gott. Jag bara njuter nu, jag tror inte ni förstår. Ska vi se, om jag får ett sant eller falskt påstående då.
du dricker varje dag. Menar ni alkohol? Jag ska bara ta den här i munnen. Men gud, det här gick inte bra. Okej, nej, jag dricker absolut inte varje dag, men alltså jag gillar ju vin, alltså jag gillar ju smaken. Jag dricker ju inte för att bli full när jag dricker alltid. Så att, alltså det kan absolut hända att jag tar ett glas vin till middagen varje dag. Ett glas till middagen, det tycker inte jag är värsta grejen. Och sen så är det ju perioder, typ som somrar. Det blir öl väldigt ofta, eller glas rosé väldigt ofta. Och det är fan, jag hoppas att det blir fan alkohol varje dag i sommar. Nej, jag skojar, men varannan dag kanske. Då tar vi en laxhack. Smälter. Okej. Nej. Gud, jag var så hungrig så jag glömmer typ att jag ska svara på grejer här. Att du har sex på ett offentligt ställe. Sant. Att du är feminism. Men gud, ja, sant. Att du älskar dig själv. Sant. Det tycker jag är jätteviktigt att man ska göra, och det gör jag verkligen. Att städerskan hittade din vibrator. Jag vet inte, så jag kan varken säga sant eller falskt. Jag tror inte det, för jag la väl undan den, eller? Jag minns inte. Inte vad jag vet i alla fall. Att du känner dig ensam. Nej, just nu, just nu känner jag mig absolut inte ensam. Men det var en period för typ 2 veckor sedan. Jag mådde inte bra och jag kände mig extremt ensam i allt. Verkligen så totalt utlämnad typ. Men annars, just nu känner jag mig inte ensam. Och sen generellt brukar jag faktiskt inte känna mig så ensam. Ja. Ska bara fylla på vatten. Gud, jag äter så snabbt. Jag är typ helt stressad. Att du har väldigt bra självförtroende. Sant, det har jag. Tror jag, vad det nu innebär. Men ja, det känns som det. Jag måste säga. Mangla in den här. Att du saknar ditt ex. Ja. Du får sällan bakisångest. Jag kan säga så här, förut fick jag aldrig bakisångest. Jag fattar inte vad folk snackade om när de jag får ångest för att bakfylla. Jag bara, varför? Jag får bli tvärtom när jag blir glad när jag är bakis, för att jag har haft så kul. För den innan. Men på senare åren, ju när man har blivit äldre. Uff, nu fattar jag. Jag tror det är väldigt mycket kemiskt, alltså att alkohol gör ju det, liksom i kroppen. Och sen att ju äldre man blir, desto mer konsekvenstänk har man kan ångra mer saker. För när jag var yngre kunde brygga mig inte så mycket. Nu känns det som att man har mer konsekvenstänk, så allt känns lite jobbigare och lite dumt och onödigt. Så att jag kan absolut få baksångest, men jag kommer väldigt lindrigt undan skulle jag säga. Väldigt ofta så har jag inte baksångest. Och om jag får baksångest brukar jag bara tänka, gud vad onödigt, jag hade ju skitkul igår, släpp det. Du gillar inte att ha vardagsrutiner. Nej, hatar vardagsrutiner. Därför passar det här jobbet utmärkt för mig. Alltså jag är så mätt nu, hörni. Och nu är det bara att komma. Att du ångrar uppbrottet med B. Både sant och falskt. För att jag känner att man kan inte ångra någonting, för att allt har liksom sin tid och det fanns väl en anledning till det. Så det var ju rätt. Så att nej, men från att kanske man trodde att det var 100% rätt, så har man ju gått till att tvivla. Och då kan man ju ångra sig, alltså lite så. Så att både sant och falskt. Förlåt hörni, jag är så bett. Du är stolt över dina vänners framgång. Gud ja. Jag älskar när det går bra för vänner och bekanta. Och ja, men ja. Ja, sant.
Du älskar sommar mer än vinter. Ja, sant. 100%. Jag vet inte om jag kommer kunna få i de här sista. Det börjar liksom sprängas i magen. Att du är nöjd med dig själv. Ja, det är väl sant. Vi dammar sista. Hörrni, alltså förstår ni hur snabbt det går? Jag har ätit, jag har 2,5 bit kvar. Och jag köpte en 20 bit, det vill säga att jag har ätit 17,5 bit på typ 10 minuter. Alltså jag dammade det här så snabbt att jag vet inte ens vad jag heter. Där då tror jag faktiskt den här mukbangen kan bli väldigt kort. Men ja, jag var svinhungrig, det gick snabbt. Vad ska jag säga? Men nu är det som att jag kan inte se något mer. Men hörni, tack för att ni ville damma lite lunch med mig. Jag var så fucking sugen på sushi. Alltså, åh vad gott det var. Så glöm inte, Mikaela 30 så får ni 30% rabatt på en valfri rätt. Gäller en vecka. Allt står i beskrivningen. Och tack för att ni ställde in lite sant och falskt påståenden så att jag hade någonting att diskutera. Men med det sagt, glöm inte att gå in och prenumerera, gilla och kommentera. Så ses vi i nästa video. Ja, ciao.